Hej och välkomna till min stream. Det är jag som är Tobelito och det här är det första spelet jag spelade på en dator. Min första dator, eller min dator mina föräldrar hade hemma. Jag kommer inte ens ihåg vad det var för någonting, men det var jävligt gammal. Frågan var om det var 486 eller någonting. Och det här är Digger. Ja, det är så härliga minnen i det här spelet. Både musiken och ja, grafiken och allting. Det här ger minnen. Så jag tänkte köra då. Jag lägger in en länk till vart ni hittar och kan spela det här själva om ni blir sugna. Vilket jag inte tror ni kommer bli, men ja, ifall ja. Ifall vi testar det helt enkelt. Men jag tänkte spela det här en liten stund. Återuppleva gamla minnen. Så vi kör väl. Det här är som sagt en sån här remake-grej så att det går ju betydligt snabbare än det gjorde på den goda tiden. Det gick ju jättebra det här. Det klassiska rip-ljudet också. De var i princip varenda spel på den tiden. Men hur bra kan de vara liksom? Skojar de här eller? Och det bästa av allt, popcornlåten. Av Hot Butter eller någonting. Butter Hot. Hot Butter. Underbart. Det är för svårt kan det vara att tajma in. Oh ja. Det var för tidigt. Nej, det var inte. Vad ska jag? Oh. Frågan är om det var så himla dåliga färger på det tiden. Jag tror faktiskt det. Kom igen. Just det. Man kan skjuta va. Ska man in där. Nej, var det så. Puttar man ut. Fy fan vad bra. Putta ut. Putta. Frågan är ju vad man är för någonting. Om man är sån här. Jag vet inte ens vad man kan vara. Anka. Jag hör dig, jag kommer. Jag vet inte ens vad de här gubbarna är för någonting heller. Vad ska jag? Jaha, den följer långt ner bara för det. Eller så kör man fullvarianten bara och klarar. Inte ens det kan jag göra. Jag kan inte ens klara med fulvarianten. Jävligt. Men ni får gärna skriva i kommentarerna. Vad ert första spel minne. Jag fick ju den här idén att köra det här av fz.se. Som hade någon tråd på deras forum. Där folk listade sina hjälpbörrar den här första spelminnen och då tänkte jag skriva det här och då tänkte jag det borde ju gå att hitta någonstans så man kan lägga upp en liten fin länk till när man kör det också. Det är lite flashigt. Då kolla gärna in den om ni vill dela med er av era minnen. Kom igen nu. Nej, hur kan det vara? Där ja. Ljudet lite efter också. Perfekt. Och så, men hur kan... Det är otroligt. Och sen...
hur snabba som helst alltså. Kom igen, jag tryckte inte. Nej. Okej. Nu ska jag bara gå ut för att klara det här. Nu ska jag inte hålla på. Upp. Döda dem då. Det är helt omöjligt att finta dem också. Nu blir det fort. Nu blir det inget hålla på att döda alla och hålla på att klara. Jag ska bara komma så långt som möjligt. Ja men du, kom igen. Nu gör vi så, och sen gör vi så. Ja. Men hur kan han bli sån där bara så här efter en sekund? Du på dig själv. Ja, kolla, nu kommer de bara fram. De är så jävla snabba med, så det finns ju inte. Kolla, nu är det. Så bra ja. Highscore igen. Hej! Fantastiskt bra det här. Hur går Kom igen nu, snälla. Tack för den tillverket. Sådana skitspel som man spelar för. Men det var så fruktansvärt bra då. En. Kom igen. Det där var liksom inte schysst. T2. Okej, nu ska jag slå 6000. Nu är det fokus. Det är sista gången. Jag ska spendera hela fredagskvällen med att köra ett snabbt spel. Kom igen. Tack. Vi tar den. Och så gör vi så. Och så går vi upp för att komma ifatt mig. Så tar vi den. Lite snyggt. Och så går vi ner här. Och så gör vi sådär. Jag kommer inte ihåg vad jag hade, 5 och 9 kanske. Ja nu, tralalalalala, tralalalalala. Hjälp! Tack. Nej, gjorde jag så för? Där då. Nu har man fått guld. Hjälp. Kom igen. Alltså det är så. Hopp, vad gör jag nu då? Inte gör jag sådär. Som sagt, om ni har några gamla godingar som ni vill dela med er av, så är det bara att skriva det i kommentarsfältet. Eller så glöm inte att följa mig på mina sociala medier. Sociala medier. Jag heter Tobelito på YouTube, Twitter och Facebook. Och ja, glöm inte
följa mig här på Twitch. Där kommer jag spela lite såna här gamla godingar. Och framför allt så glöm inte att följa mig på Terror Torsdag. Där jag spelar just nu Soma. Och det är inte ett finskt spel. Utan ja, det är ett skräckspel helt enkelt. Så glöm inte att följa mig där. Så hoppas jag vi hörs snart igen. Ha det bra. Tja.